Vi har tittat på funktioner som eh, inte tar någon indata. Vi har tittat på funktioner som tar indata. Hur många vågar gissa på att nästa exempel blir en funktion som både tar emot någonting och returnerar någonting. Time for exempel 4. Vi kan kalla det här för hypo... Eh, Hypotenusa. inget roligt ord att stava till vill jag lova. Vi gör ett nytt projekt i alla fall som vi kallar för hypotenusa och lägger till en fil i det här tomma projektet. Sådär. Sådär, vad vill jag ha nu då? Jo, jag vill ha en eh, funktion som eh, låt oss säga den ska heta räkna Eh, hypotenusa på det där sättet. Eh, den behöver ha reda på två stycken inparametrar för det där. Det här har vi ju sett tidigare. Men i det här fallet så vill jag att den ska generera ett svar till mig. Den ska skapa någonting som heter svaret av det där. Den ska helt enkelt alltså returnera något och det är det vi ska kika på idag. Två saker verkar det som vi behöver göra här och vi kan väl ta och göra den här nästan färdig den här main-funktionen. Låt oss göra det enkelt. Långsidan i triangeln blir... Skriva. Allt är jätteviktigt att skriva saker och ting på rätt rad. <laughs> Där vi vill vi skriva svaret. Men vad är svaret för någonting då? Ja, svaret ska vi ju vara en... En variabel som vi deklarerar här uppe. Double svaret. Vad är räkna hypotenusa då? Jo, tanken är ju att det ska vara en funktion. Och i det här fallet så kan vi faktiskt göra... Vi kan... Vi ser att vi har gjort ett funktionsanrop här men någonting stämmer inte riktigt exempelvis att vi inte har gjort funktionen nu. Antingen kan vi skriva det där eller så kan vi faktiskt använda hjälpen som vi får av kodeditorn. Det här vet vi inte vad det är för någonting men om vi högerklickar på det Högerklicka och säger “Refactor” så kan vi då deklarera en lokal variabel. Ja, det där var ju inte riktigt tanken. Faktum är att jag ville ju faktiskt ha en funktion som skulle göra det där. Så vi tar väl och skriver den här funktionen. Static och vi vet att funktionen ska heta sådär. Vi vet också att funktionen ska ta emot två stycken tal. Vi deklarerar den som double i det här fallet, Double A, Double B. Men den här ska ju returnera någonting också. Som vi har sett här uppe så skriver vi Void. Void är en datatyp faktiskt. Datatypen som repre representerar den tomma mängden. Void betyder alltså ingenting. Int betyder heltal och så vidare. Om vi nu vill att den här funktionen ska returnera Någonting av datatypen double så får vi skriva double där. Här är alltså datatypen som den här Räkna hypotenusa skall returnera. Eh, det jag vill göra är att jag vill räkna ut. och Det jag vill räkna ut är ju A kvadrat plus B kvadrat och så roten under det där om det var så man räknade ut hypotenusan vill jag minnas. Vi, gör oss, vi ska räkna ut massa kvadrater i alla fall, eller i alla fall två. Vi kan väl säga att det vi vill räkna ut är ju A upphöjt till 2. Det finns som tur är ett så kallat mattebibliotek som innehåller massvis med saker. Bland annat en funktion som heter Power. Där vi kan ta ett tal, i det här fallet A, och upphöja det i någonting, nämligen 2. På det sättet så har vi räknat ut A i kvadrat. Skickar vi in en tvåa till exempel så tar vi två upphöjt till två och får tillbaka en fyra, exempelvis. Så nu har vi gjort A i kvadrat och sen ska vi ta B i kvadrat. Math.pow och då är det då B uppe till två som vi vill räkna ut. Så nu har vi då räknat ut kvadraterna, det vill säga a kvadrat plus b kvadrat. Det vi behöver nu är att ta roten ur det där. Och Det vi vill ha är ju någonting som vi lagrar i någonting som vi kan kalla för sidan. Det är ju det här som är svaret så att säga. Vi har räknat ut a kvadrat plus b kvadrat. Och nu ska vi ta roten ur det där och spara svaret som sidan och sen ska vi skicka tillbaka den här sidan. På samma sätt som vi kan använda math.pow för att upphöja någonting i något annat så finns det även math.sqrt som betyder “square root” och det vi vill ta roten ut är ju våra nyss uträknade kvadrater. Så på det sättet så kan vi då ta och med hjälp av att använda biblioteket eh, math. Pau, räkna ut a kvadrater och math.square root, räkna ut roten ur någonting. Nu borde faktiskt sidan här innehålla hur lång sidan är. Vi skickade in någonting och vi skickade in något annat. Vi upphöjde det där i två och så tog vi roten ur det där. Det verkar vara ungefär så där som hypotenusan räknas ut. Vi skickar tillbaka någonting med hjälp av ordet return. Så på samma sätt som vi kan ge in data till en funktion så använder vi ordet return för att skicka tillbaka någonting för att returnera något från funktionen. Om vi tar och gör en liten kik på datatyperna här. Räkna hypotenusa, spara sitt svar i svaret, Svaret är av typen DOUBLE. Double kommer ifrån den här räkna hypotenusa funktionen. Som mycket riktigt returnerar en double, står det i funktionen. Den ska returna sidan. Sidan deklarerar vi där, som är en double. Och return-sidan som är en double och hypotenusa-funktionen returnerar en double. så i det här fallet var det ganska enkelt eftersom vi har doubles typ överallt. Jag har tapetserat med doubles. Men huvudsaken är i alla fall att return och så värdet som man har där. Det värdet ska då matcha den där som då är returvärdet av funktionen. Ska vi våga trycka på play-knappen? Hypotenusan, de två kortare sidorna är tre och fyra. Vågar visa på att långsidan blir fem? Faktiskt så hade jag hoppats på det. Så på det sättet så kan vi då göra en funktion. Det har vi där. Den tar indata nummer 1, indata nummer två och returnerar något som vi lagrar som svaret som vi sen kan skriva ut eller göra något annat med det. Trean kopieras ner till variabeln A. Fyran kopieras ner till variabeln B. Och sen så kan vi använda A och B att räkna med. Så på det sättet så kan vi då ge funktioner in data och vi kan få funktionen att returnera ett svar till oss också. Kors var praktiskt.